Resurgence solos faktiskt. Som ni ser så är jag faktiskt ensam, och det är för att de för första gången har släppt solos här på Rebirth. Och det funkar lite annorlunda jämfört med vanlig Resurgence. Som ni ser så står det Active nere i hörnet där. Vi ser så det var någon här. Nej. Vad jag fattar som så överlever man de 10 inledande sekunderna när man har landat, så får man komma tillbaka. Och jag tror att det är så oavsett hur många gånger man dör, tills timern tar slut eller så då. Antar att det är en sån timer. Ja, Resurgence timer. Så det är väldigt nice, tror jag i alla fall, den första matchen. Men vad jag fattar som så är det många som har skrivit att det är bra och så. Så det lär vi ju märka. Hoppas bara inte det är en massa sitta i hörn här som det är på vanliga solos på Caldera, för då orkar jag inte. Nu hör jag att det är någon här uppe med. Mina frames kan vara det värsta jag någonsin sett. Det blir typ automatiskt att man spelar lite mer passivt när man kör solos. Jag vet inte ens om man kan klara det här hoppet. Alltså vilken råtta. Han tog trappan upp. Sticker därifrån. Jag vill inte bli av med huvudet som han blev. Fan. Vad köpte jag? Alltså. Det är något fel på shoppen när man bläddrar neråt. Eller uppåt, så typ hoppar den tillbaka. Så jag tror jag råkade köpa plates om det. Kolla här. Nej, bara för det händer inte. När man väl ska visa. Neråt. Ja, det skjuts lite. Lär ju komma tillbaka. Dirty Burrito. Jag kände igen han från pregame-lobbyn. Jag tror han dödade mig där. What? Åh. Oh. Oh, fan, jag kollar ju på han i luften. Ja, kommer tillbaka direkt. Grön rök här då. Om ni ser så räknar det ner nu. Så dör jag inom de här 12 sekunderna så kommer jag inte tillbaka. Där ja. Så dör jag nu kommer jag tillbaka igen. Och så är det faktiskt ganska nice.
Borde vara någon mer här. Det var han som fick mig innan. Om ni undrar vilket vapen jag kör med så kör jag faktiskt gråsa. Egentligen inte kört den sedan Cold War kom ut. Tänkte jag kör en liten ändring. Och den är faktiskt ganska nice. Jag gillar hur den ser ut. Tycker den ser väldigt speciell ut. Så det är alltid kul att köra off-meta-vapen med. Sen är det klart att man saknar ju snipen lite, men ibland får man lägga den åt sidan för att variera lite. Enemy UV hörde jag, så kan vara så att någon köpte här borta vid control. Försvann han bara eller? Nej, vad fan? Han syns bara varannan ping på UV nu. Vad stod han och väntade på? Nej, jag kör vidare på min diamant faktiskt. Uff, kunde inte fälla ut min fallskärm där. Okej, många vid prison. Någon enstaka vid headquarters. Jag tror jag rör mig uppåt. Ja, här kommer det ju en. Nej, spawn protection. Senses sharp. An enemy team is tracking your location. On my left. Watch your six. Resurgence will be gone soon. Förlåt för att jag third party är det, men jag får faktiskt skylla själva. Det var inte långt ifrån. Det är några easy kills när de bara droppar in på en så hela tiden. Jävlar, han är precis här under. Är någon som landar här vid? Inte jättemånga kvar nu. Resurgencen stänger den här sommaren. Vem var det som sköt honom? Såg ut som det kom därifrån nu. Nu får man vara lite mer försiktig. Jag antar att alla andra kommer vara med. Det finns ganska många ställen att komma upp här nu på prison-taket. You're very weird. Ja, tack så hjärtligt. Det är nu bra det att stå här uppe. Jag hör att det är en under mig i alla fall. Ska man airstrike kanske och sen hoppa?
strike target designated. This is Phoenix 3. Strike it down. Så aimet är inte jättebra, men det har fan flyttit på ändå med gråsan. Se vad resten är med. Skulle se ut fint med en heartbeat nu. Tog min kill. Åh, challengen där. Jaha. Är det ingen skill-based matchmaker eller? De... Alltså det var knappt att någon sköt tillbaka mot mig, kändes det som. Ja, ja, jag tar den vinsten. Det var ju ganska lätt faktiskt. Men gråsan alltså, den är jävligt underskattad. Jag vet att många hellre väljer typ C58 och bränn och sådana grejer. Speciellt Vanguard-vapnen där man kan ha typ 8 attachments. Så det är ju lätt att välja dem istället, men det är gött att välja lite off-meta ibland och att det ändå går bra. Det visar ju bara att det faktiskt fungerar. Och att fler kanske borde välja det, tycker jag, men alla är vi olika. Gött, första vinsten på den nya banan. Tycker ni om den här videon så får ni gärna prenumerera och lämna en like. Så hörs vi i nästa video. Ha det gött.